Tobias heter jag dock. Jag är numera knuten till Karlstads universitet. Men jag har varit på lite olika ställen till och från då, som lärare och forskare. Och det här med rasism mot asiater eller olika typer av föreställningar är det ju också om asiater i relation till då den här pjäsen som Västerbottensteatern har satt upp. Det är det jag kommer att prata med er om just nu. Och det är också någonting som jag har ägnat mig åt under ganska många år nu då. Och jag har också gjort det i relation till dagens Sverige. Så jag kommer att landa i dagens Sverige. Men jag känner ändå att jag måste börja i historien för att försöka förstå, eller försöka få er att förstå helt enkelt hur de här stereotyperna om asiater i västvärlden, alltså Europa, Nordamerika ungefär då, hur de har kommit att bli som de har blivit så att säga, hur de har växt fram historiskt. Och de är ganska nya också, det kommer ni också att förstå snart då, så att men ändå så är det väldigt få som känner till varför det har blivit så här helt enkelt. Och Verner Rödlund är ju då en viktig station kan man säga i den utvecklingen. Så det är en märklig då koppling till Västerbotten. Och Verner Rödlund kommer ju såklart också dyka upp under den här presentationen. Eftersom han är viktig i sammanhanget. Men här någonstans tror jag att man behöver börja. När vi pratar om den här delen av Asien så pratar vi egentligen om den del av Asien som, ja, den går under lite olika namn, men låt oss kalla det Östasien här för att förenkla det. Och Östasien skulle då egentligen kanske kallas Nordostasien och Sydostasien sammantaget. Så Asien öster om Indien för att förenkla det. Och det är ju en del av Asien då, för det är en väldigt stor kontinent som alltid historiskt har dominerats av Kina. Det här vet ni ju säkert om. Man pratar till och med om att det här är liksom den sinocentriska delen av Asien, alltså det kinesiska kejsardömet, och länderna omkring hör så att säga samman kulturellt, historiskt och så vidare. Den här delen av Asien var ett problem för européerna när européerna gav sig ut över haven och byggde sina kolonialimperier så att säga. Det var knepigare att lägga den här delen av Asien under sig, om vi uttrycker det så, än vad det var, låt oss säga, i Nord- och Sydamerika, lite senare Afrika, Oceanien, Australien och så vidare, och även de andra delarna av Asien. Och det hade sina orsaker, inte minst på grund av att det är en väldigt enorm landyta, inte minst. Kina idag är exempelvis, det vet inte så många, lika stort som Europa till ytan. Men i mitten på 1800-talet så händer det saker i den här delen av världen då, som gör att det börjar tippa över till europeernas fördel, om vi pratar så då. Det här är ju karikatyrer från den tiden då, som visar hur europeerna börjar och koppa åt sig delar av Kina helt enkelt. Eller vill kanske framförallt göra det. Det är lite svårt att prata om kolonialism i Kina. Det går absolut att göra det såklart, men det handlar snarare om en slags, det är liksom ett akademiskt ord, men semikolonialism, alltså en halvkolonialism. En kolonial situation som absolut är kolonial, men inte riktigt på samma sätt som i Nord- och Sydamerika, Afrika, Oceanien och övriga Asien. Och det är det här det handlar om då. Det börjar med ett krig egentligen, och det är ju det första opiumkriget. Och det slutar i en total militär katastrof för Kina. Engelsmännen är först ut på plan så att säga, men de är ju den stora makten i världen under hela 1800-talet genom brittiska imperiet. Det här kriget avslutas med ett fördrag som blir det första i en lång rad. Det kommer till slut att handla om uppemot ett 50-tal fördrag, alltså avtal, som kallas de ojämlika fördragen i Kina. Eller de är kända för det helt enkelt. Och de bygger på att européerna och även USA och västländerna helt enkelt, och senare också Japan, tvingar till sig territorier i Kina. Inte som kolonier, så det är därför jag tror vi bör kalla det semikolonialism då. Utan snarare, snarare handlar det om att man vill komma åt marknader, man vill komma åt städerna, man vill komma åt det som kallas extraterritorialrätter. Det vill säga möjligheten att kunna göra i stort sett vad man vill utan att kunna straffas för det, exempelvis om vi pratar om rena brott. Med tiden då så
styckas ändå Kina upp, dock som sagt inte i kolonier utan i såna här intressesfärer. Sverige är ju inte med i det här, så för oss i Sverige så är det inte det här särskilt känt, utan det här är liksom de andra västerländska stater som är med i det här. Dock även sådana som vi kanske inte tänker på i sammanhanget, som Österrike-Ungern finns också här på plats exempelvis, liksom Belgien och delvis också Danmark. Det här är bara för att, ja, det är ju bilder som talar för sig själva, men det är från den här tiden då, för att liksom visa att även om det inte var regelrätta kolonier, som sagt, det var inte riktigt som i Afrika och övriga Asien, så var det ju liksom en kolonial situation i, det är ju inte riktigt vara det här då, men det, ja, det var liksom, det var en våldsam tid helt enkelt, och det var också så att väldigt många europeer utvandrar till Kina under den här tiden. Och där finns ju vi med. Det brukar heta att det är först nu exempelvis, alltså just nu ungefär, som det bor fler svenskar i staden Shanghai, som alltid har varit Kinas ekonomiska centrum, än vad det gjorde under den här tiden. Det bodde alltså tusentals svenskar som hade sagit sig ner i Kinas kuststäder under den här tiden, liksom såklart en mängd andra europeer och västerlänningar. Och sen fortsätter egentligen det här sönderfallet då, för det är ju det handlar om. De gamla vasallstaterna runt Kina, de blir regelrätta kolonier. Dock inte alltid västerländska eller europeiska kolonier, utan det är Japan som börjar lägga under sig norra delen av, eller nordöstra delen av den här, ja, det gamla kejsardömet då, inklusive Korea exempelvis, som jag själv kommer ifrån. Runt 1900 så utspelar sig ett stort uppror i Kina som går i väst, så kallas det här upproret och boxarupproret. Och här finns det också en märklig, fast såklart också tragisk svensk koppling faktiskt. Det brukar heta att innan Estonia så var det här den största katastrofen för svenskar utanför Sveriges gränser. Alltså, det var helt enkelt väldigt många svenskar som dödades av kineser under boxarupproret. Men såklart var det en massa andra västerlänningar också. Jag tror att det handlar om runt 300 av dem. Och det var i huvudsak missionärer och andra då, som handelsfolk, företagare och så vidare som var på plats i Kina då. Men det här upproret då, det är absolut ett anti-västerländskt uppror. Det leder till att Kina påtvingas ett jättelikt krigsskadestånd som helt enkelt leder till att landet går under 1911. Det är ju kejsardömet som går under då. Och därefter så slits hela landet sönder i inbördeskrig, som pågår egentligen ända fram till 1949, när den kommunistiska rörelsen i Kina då, alltså under Mao, avgår med segern i det här. Ja, det är ett inbördeskrig då. Under andra världskriget, så vet ni ju säkert också, det kanske ni inte gör, men det, vet man något, så är det kanske massaken i Nanjing som man känner till då. Japan lägger under sig, ja, i stort sett halva Kina, och det är också en extremt blodig period i Kinas historia helt enkelt. De som kan andra världskriget brukar ju reagera över, man ser liksom, vad är det, 60 miljoner döda brukar man säga, att det är nästan 15-20 miljoner kineser, och det brukar ju ställa frågor kring, ja, en del av andra världskriget som väldigt få känner till, så att säga. Hur kunde så otroligt många människor dö i Kina? Det är ett totalt kaos helt enkelt i den här delen av världen då. Så det här är liksom bakgrunden till det som jag vill komma till nu då. För det här är bakgrundsteckningen så att säga till varför den här delen av världen blir besvärlig att bo i egentligen. För att nu kommer vi till den asiatiska minoriteten i väst med fokus på USA, eftersom det är Werner Rödlund då, och USA som är, ja, det är också USA som är det första stora landet dit människor från den här delen av världen utvandrar. Men innan vi kommer dit så är det också viktigt att komma ihåg att det här boxarupproret som jag nämnde, det är egentligen åren innan boxarupproret, grundade också ett slags tänk, skulle man kunna kalla det, föreställning om den här delen av världen, som går under namnet Guda faran. Och det är kanske några av er har hört det uttrycket. Det låter lite ålderdomligt idag, tror jag. Men ibland så kan folk använda det för skoj, eller, ja, på skoj. Det myntades faktiskt av tyska kejsardömets kejsare, Wilhelm den andre, Kaisern som han kallas. Han lät till och med porträttera Guda faran på
på en jättestor oljemålning som han sen skickade som kopior till Europas alla hov och regeringar. Där han varnade för att den här delen av världen kommer en dag att utmana oss i väst när det gäller makten över planeten och mänskligheten. Och när sen boxarupproret sätter igång så var det många som ändå kände att ja, men, den tyske kejsaren har ju faktiskt rätt. De utmanar våran dominans över världen. Nu gör de uppror emot oss. Och det här är då från när Peking intas under boxarupproret. För tredje gången faktiskt. Det är huvudstaden då i kejsardömet Kina plundras ju och intas under flera gånger under den här tiden helt enkelt. Ja, det är bilder som talar för sig själva. Där har ni den där oljemålningen, dock inte i färg. Längst upp till vänster för er då. Men det här är liksom den föreställningen. Och den kommer ju komma tillbaka sen då. Den börjar leva ett eget liv kan vi säga. Gudafaran, idén om gudafaran. Den finns med i populärkulturen, inte minst. Men den finns också med som någon slags resonansbotten än idag, vågar jag påstå. Den kanske var bortglömd ett tag under kalla kriget, men låt oss säga att den på något sätt aktiverades igen när Japan blev en sån ekonomisk stormakt under 70-80-talen. Ja. Och inte minst vi i Sverige drabbades ju av det genom, ja, ni vet, eller kanske inte alla minns här, men de som är lite äldre minns ju det, att industrier och fabriker fick lägga ner. Och sen idag då, inte minst då, i relation till dagens Kina, så finns ju det här närvarande någonstans, även om vi kanske inte kallar det gudafaran. Det här är väl bara för att liksom skjuta in att även vi i Sverige odlar ju de här tankarna. Och här är det ju ja, vår berömde författare då som han skrev ju om allt som hände under hans egen levnad, som ni vet. Han var ju högeligen produktiv, men han tyckte som de flesta helt enkelt. Han skiljer sig inte, och det gjorde inte svenska generellt heller på den tiden. Från, låt oss säga, den tyske kejsaren. Så det här är liksom, det är själva tänket egentligen kondenserat kan man säga i Strindbergs, ja, med Strindbergs ord. Och det här är ju mest bara för att påminna just om att det är det vi är kvar. Fast som sagt, det är kanske ingen som säger gudafaran längre, men det kan finnas kvar i form av fantasier om Nordkorea exempelvis, fantasier om att barnen i Asien, som ni ser här då, det är, nu heter de inte SIF längre, det är väl Unionen de heter idag, men det är ju en svensk fackförening då som är en för några år sedan varnade för att barnen i den här delen av regionen höll på att springa om våra barn. Och det är egentligen där hela det här, ja, en del kallar det så PISA-katastrofen. Alltså att vi skäms ju så enormt för att våra barn idag, att det går så dåligt i skolan så att säga i relation till barnen i den här delen av världen. Det är ju en del av det också kan man säga. Även om, som sagt, det är ingen som säger att det är gudafaran det handlar om. Men det finns ju, det spökar där någonstans, hela det tänket. Sen har vi då det här med varför människor från den här delen av världen börjar utvandra till väst. Det är ett ganska sent datum det här. Det är egentligen från de här, ja, låt oss säga 1850 och framåt. Hade vi tagit oss tillbaka till, låt oss säga, Europa och Sverige på 1850-talet, så hade vi funnit att oerhört få människor från östra Asien hade befunnit sig i Europa då. Som alltså permanent om vi säger så. Naturligtvis hade kineser och andra från den här delen av världen, japaner också, besökt Europa. Låt oss säga redan på 1700-talet. Men det var, ja, kallar det, hette inte riktigt så då, men i form av diplomater, i form av olika sändebud som kom och gick. Men en permanent invandring så att säga från den här delen av världen, det sätter igång först, ja, mitten på 1800-talet. Och det har att göra med att inte bara slavhandeln utan slaveriet avskaffas ju då. Ungefär då. Det sker ju etappvis. Ni vet att för svensk del var det 1847. Och det var ju inte i Sverige utan det var ju på Sankt Barthélemy då. Den ö vi hade i Karibien. Engelsmännen och danskarna var tidigare. Men det är ungefär då som både slavhandeln och slaveriet avskaffas i Europas kolonier. Och efter det då så krävs det fortsatt arbetskraft helt enkelt. Särskilt inom de här enorma plantageekonomierna då som har växt fram i
i kolonierna helt enkelt. Och de fanns ju inte bara i Nord- och Sydamerika, utan de fanns också i Afrika och Asien. Och det som sker då, det är att man börjar importera människor från den här delen av världen helt enkelt. Och det som ersätter slavarna då från Afrika, det är då kurierna, som inte så många känner till. Återigen, några av er har säkert hört begreppet eller ordet kurier och tycker säkert att det låter gammaldags. För det gör det ju, och det är ju knappt någon som minns vad det var för något. Men kurier, det var i huvudsak asiater helt enkelt. Det var kineser inte minst, men det var också indier från en viss del av Indien framförallt. Det var japaner, det var koreaner, det var indoneser, det var vietnameser och så vidare. De var inte slavar i samma bemärkelse som afrikanerna hade varit det. Däremot så skulle man kunna kalla det som att, med våra termer skulle vi kunna kalla det som att det var någon slags trafficking som pågick. Alltså de fick skriva på kontrakt helt enkelt som sa att vi transporterar dig till, låt oss säga, plantaget i Peru. och så får du betala för den här båtresan. Och det får du göra genom att jobba gratis åt den här godsherren här då i, ja, låt oss säga 3 år. Och då får du leva under väldigt slavliknande förhållanden. Det vill säga, du får inte resa, du får inte åka tillbaka och söka din familj och så vidare. Du får såklart skicka pengar, om du nu ens fick pengar som ersättning. Ungefär så var det här systemet uppbyggt. Och kurierhandeln, för det var en slags handel helt enkelt. Även om jag såklart inte vill stå här och jämföra det med slavhandeln. Den pågår ända fram till 1940-talet. Och det är ungefär lika många som berörs som slavhandeln från Afrika. Och det beror ju såklart på att tekniken, och inte minst transport, alltså färdmedel, tekniken när det gäller, ja, det är ju båttrafiken framförallt. Det är ju innan flyget hade ju utvecklats så mycket att det gick ju att transportera enorma människomassor mellan kontinenterna vid den här tiden. Det handlar om ungefär 12 miljoner helt enkelt då, som fraktas som kurier till olika delar av Europa, till olika europeiska kolonier. En grupp, och framförallt kineser, men också en hel del japaner och koreaner, emigrerar till USA. De gör ju det på grund av att den här delen av världen som jag då började beskriva, den blir outhärdig att leva i helt enkelt på grund av den här semikoloniala situationen. Så det är den så kallade push-faktorn som man brukar säga då i migrationssammanhang. Pull-faktorn skulle i så fall vara att USA faktiskt vid den här tiden välkomnar alla invandrare. För så var det fram till slutet på 1800-talet. Med guldruschen så tar den här invandringen ännu mer fart och ja, ni ser ju här helt enkelt att det sker en explosionsartad ökning av antalet permanent bosatta kineser i USA då under de här årtiondena. Det här kanske några känner till, att många av de här nyanlända kinesiska unga männen, för det var också mest män det handlade om, de var ju med och byggde den transkontinentala järnvägen i USA. Det var i huvudsak kineser och irländare, brukar man säga, i amerikansk historia som byggde den här järnvägen då. Det här järnvägssystemet som växer fram. Det är ju såklart innan bilismen det här i USA då. Så det var ju, järnvägen var minst lika viktig för amerikanerna som för europeerna i den här tiden. Men en annan sak som händer, det är också att de här kinesiska männen, de blir också ganska snart överrepresenterade inom vissa yrken som vi i väst tänker är kvinnliga. De har jag ju exemplifierat här då. Och det är också en del av den här stereotypen då, som sen blommar ut under 1900-talet. Alltså en slags feminisering kan vi kalla det då, av asiatiska män. Och här är återigen då bilder att titta på emellan mitt prat så att säga. Karikatyrer var ju vanligt vid den här tiden av olika slag. Det var ju någonting som tecknare och konstnärer kunde leva på. Det är ju en tid. Dagstidningarna liksom har sin storhetstid. Det finns ingen som konkurrerar med dagstidningarna heller då. Radion har inte kommit än. TVn kommer mycket senare. Internet kommer långt senare, som ni vet. Så det är ju, det var ju, det här att kommunicera i bilder var ju väldigt vanligt helt enkelt. Ungefär samtidigt som den här stora invandringen sätter igång då från Kina och
omkringliggande länder till USA, så uppstår också en rörelse i USA som faktiskt är USAs första arbetarrörelse. Och det här är hemskt att säga, men tyvärr är det så. De är i huvudsak amerikanska, vita amerikanska arbetarna. När de bildar sina första fackföreningar helt enkelt, så är det den The Chinese Question heter det på amerikansk engelska, alltså den kinesiska frågan som är den stora frågan som allting handlar om till att börja med. Och det handlar helt enkelt om att arbetarklassen i USA, i huvudsak den vita, men till viss del också den svarta arbetarklassen, upplevde att kineserna var en konkurrent på arbetsmarknaden. Och det här känner vi igen, att de dumpar lönerna, de jobbar dubbla ackord, men ja, ni förstår vad det gick ut på. Det leder också till våldsamheter. Det leder till ett flertal såna här, för amerikaner åtminstone man är från Kalifornien, välkända riots och massakrer och lynchningar och så vidare. Vid ett tillfälle exempelvis så attackerar en stor mobb Chinatown i Los Angeles och bränner ner hela stadsdelen helt enkelt och har ihjäl en massa människor där då. Det här leder till att myndigheterna då, eller ja, överklassen i USA man ska säga, beslutar sig för att stoppa invandringen från Kina till USA. Det sker 1882. Och det är den första det är det första invandringsstoppet som USA någonsin klubbar igenom. För det rådde egentligen fri invandring vid den här tiden. Den här lagen skärps ytterligare då i etapper. Och 1924, det här kan ni säkert, ni som kan i USA i alla fall, så stoppar USA all invandring för personer som på den tiden inte betraktades som vita. Och det berodde på att man ville skapa en vit nation, som man sa. Man trodde sig kunna kontrollera de befolkningsgrupper inom landet som man inte betraktade som vita. Alltså slavättlingarna, ursprungsbefolkningen och de här asiatiska grupperna. Det hade också kommit en del latinamerikaner via Sydamerika då såklart. Men man kände att det inte räckte så att säga. Så att 1924 så inför man ett system som kallas raskvotsystemet. Och det bygger på att vithetsgraden avgör hur många som får invandra till USA. För de allra flesta europeer som tillhör Nordeuropa och Västeuropa så är det fortsatt fri invandring i stort sett. Med vissa begränsningar. Men när det gäller sydeuropeer och östeuropeer, som räknade, på den här tiden räknades sydeuropeer och östeuropeer som mindre vita, så var det hårda kvoter som gällde. Och för alla andra då som inte räknades som vita överhuvudtaget då, så stoppade man invandringen. Och den här raskvotsystemet, det varar ju ända fram till 1965. Kanske redan visste, men det är ju då i samband med 68-rörelsen som man skopar ut det här systemet. Och det beror inte på att man hade börjat bli antirasister, utan det beror faktiskt på att östeuropeerna och sydeuropeerna klagade så mycket. För de hade ju blivit så assimilerade i USA då. Alltså ättlingarna till de här som hade utvandrat från Sydeuropa och Östeuropa. Så det var deras liksom proteströrelse som man helt enkelt lyssnade på 1965. När Werner Rödlund gör sina filmer då, så är den kinesiska och asiatiska minoriteten väldigt decimerad så att säga. Den är, det är ju efter den här invandringsstoppet. Och ju längre in vi kommer på 1900-talet, ju hårdare blir det. Inte bara i USA utan i hela världen egentligen. Men framförallt i västvärlden när det gäller det här med att tänka kring ras, alltså rasism. Jag tänker att skapa samhällen som är strukturerade och skiktade efter ras. Och det är också då som de här Chinatowns uppstår. Och de finns ju kvar idag till viss del. Det finns väl ett dussintal i USA som är, nästan har blivit turist. Ja, de har väl det, turistattraktioner idag. Men de fyller ju ett syfte under den här tiden. Och det är ju helt enkelt så att de har växt fram på grund av att man har segregerat bort de kinesiska och asiatiska minoriteterna. De får helt enkelt bo i vissa delar av städerna, av de stora städerna i USA. Och det är bara där de ska bo. Och det här är också ett ungkarlsamhälle då, i allra högsta grad. Vilket också gör att allt som har med, alltså, det vet ni ju, när det bara är en massa män så blir det ju. Det uppstår vissa saker då helt enkelt som gör att det ännu mer liksom spär på de här stereotyperna om asiater. Det här känner ni ju säkert igen från, jag vet inte hur mycket ni har tittat på filmer från 30, 40, 50-talen, men där figurerar ju Chinatowns.
och andra motsvarande asiatiska stadsdelar som någon slags symbol för synd, skulle man väl kunna säga. Det är nästan bara män där. Det är mycket droger som pågår. De super och slåss. De spelar. De har några få kvinnor och de är inlåsta på bordeller ungefär. Det är ju opiumhål som är illegala såklart. Det är liksom fantasin om Chinatowns. Sen finns det en massa andra lagar då som gör att den här gruppen blir väldigt, alltså blir väldigt marginaliserad helt enkelt. Hur ser det ut idag då? Ja, det är ju en annorlunda situation idag. 1965 så tar ju då USA bort raskvotsystemet då, som jag nämnde. Innan 1965 så utgörs invandringen till USA till 90% av, och nu säger jag det rakt ut, vita europeer. Och det är i huvudsak, eftersom kvoten fanns där så att säga, nordvästeuropeer. Det är mängder med svenskar som ni vet, men också en jäkla massa norrmän och tyskar och ja, britter och så vidare. Holländare. Efter 1965 så är det precis omvänt. Sedan 1965 har 90% av invandringen till USA bestått av det som i USA kallas icke-vita. Det vill säga människor från tredje världen. Då. Så idag har ju då den asiatiska minoriteten i USA mer än fördubblats. Och ligger nu på runt 10% av USAs totalbefolkning. Och där den kinesiska gruppen är den stora kategorin. Däremot är det så att absoluta flertalet av de här människorna, alltså Asian Americans som de kallas, de har då alltså anlänt till USA efter 1965. Så det är alltså bara en liten del som har bott i USA generationer så att säga, sedan 1800-talet. De finns också absolut, men det är inte den stora gruppen. Idag är ju stereotyperna i USA när det gäller asiater och kineser lite annorlunda än vad de var, ja, låt oss säga på 1800-talet då, men det finns också spår bakåt. Det som framförallt då kanske är framträdande idag, det är ju de här föreställningarna om asiatiska män, inte minst då som fortfarande, ja, det finns någon slags feminisering som fortfarande pågår. Men också en föreställning om asiater som grupp som excellerar i studier och som till och med är på väg att konkurrera ut den vita majoritetsamerikanen då, eller ja, barnen till dem helt enkelt då. Så det är liksom, ja, det finns både kontinuitet och diskontinuitet som det heter då, tillbaka till historien. En del av det här känner vi igen i Sverige, en del tror jag inte vi känner igen. Så det är inte asiater i Sverige som så att säga har den, ja, det är inte de vi tänker på i Sverige tror jag, när vi tänker på de som finns på våra universitet exempelvis, av minoritetsgrupperna. Det är ju kanske snarare iranier tror jag, exempelvis. Det här är någon slags exkurs som det heter, men det är bara för att på något sätt kontrastera med. För jag vill alltid ta in Sverige och svenskarna, eftersom vi har ju också varit, eller vi är ju i USA också så att säga. Vi är ju massor, eller det är inte vi, men våra ja, ättlingar eller sektingar är ju mängder i USA som ni vet. 20% av Sveriges befolkning utvandrar ju som ni vet. 85% av dem utvandrar till just USA. Och det är under en extremt kort tidsperiod i svensk historia dessutom. Pågår ända in på 40-50-talen egentligen. Det här med raskvotsystemet, det var ju då så att det var ju efter vithetsgrad som jag nämnde. Och nu hade ni säkert redan gissat det och jag vet att några här har hört mig säga det här förut. Såklart var det så, eller såklart, men det var så att den invandrargrupp som hade den högsta graden av vithet i sig, det var svenskarna. Så det är egentligen i mångt och mycket därför som det finns så otroligt många svenskättlingar i USA, men egentligen också i andra, jag kallar dem bosättarstater, och det är kort de kolonier som senare blir självständiga och som idag domineras av ättlingar till europeer. Och det är, låt oss säga, hälften av alla länder i Sydamerika, det är hela Nordamerika, det är, eller hur, Australien, Nya Zeeland, och tidigare också var det i Sydafrika. Och dessutom Namibia och Zimbabwe, eller Rhodesia heter det då. Även där finns det många svenskättningar. Och det har med det här att göra, att svenskarna var alltså välkomnade överallt när de utvandrade. Långt in på 1900-talet, alltså långt in på 1950-60-talen så var det en fördel att vara invandrare blir det då, och svensk i de här bosättarkolonierna. Även i Argentina, Uruguay, Chile och Brasilien.
så var det samma sak. Så det är liksom motsatsen då på något sätt till exempelvis då asiater och kineser. En annan sak innan jag går över till enbart Sverige och eller inte enbart, men ja, huvudsak Sverige och nutiden då, det är någonting som jag gärna tar upp bara för att vi befinner oss i Norrland och som är besvärligt att prata om just för att vi befinner oss här kanske, men också någonting som jag tror att alla ni som är härifrån egentligen känner till. Det är dock bökigt att prata om det av flera, alltså det finns många skäl till att det är bökigt att prata om det, men och det finns inget namn på det heller, men ja, jag ska försöka förklara vad det handlar om då. Även i Sverige så vet ni att vi hade ju också de här tankarna om ras som amerikanerna hade och engelsmännen hade och så vidare och tyskarna och så vidare. Men det vi höll på med här i Sverige när vi tänkte kring alla som bodde i Sverige just då, låt säga för 100 år sedan, det handlade ju inte riktigt om att det fanns stora grupper här i landet som hade bakgrund i, låt oss säga, Afrika eller Asien. Det fanns absolut enstaka afrikaner och asiater som bodde i Sverige för 100 år sedan. Men det var inte dem det handlade om. Det var knappt ens judar det handlade om. Alltså den judiska gruppen i Sverige på 1910-talet är, den är jätteliten. Den finns absolut. Det har det har funnits judar i Sverige under en längre tid. Men det var ingen stor minoritet helt enkelt. Så det var inte de som var problemet. Och nu låter det kanske konstigt att jag säger det. Och det som det är känsligt. Men inte heller romerna var ett problem för 100 år sedan. Och nu låter det ju hemskt att säga problem också, men som sagt, utifrån majoritetssamhällets synsätt, det var en grupp som var ännu färre än judarna. Så vad handlade egentligen det här med det svenska rastänkandet om för 100 år sedan? Nu är det ju inte så, det vet jag ju också, nu är det annorlunda. Jo, det handlade om de befolkningsgrupper, framförallt i Norrland, som inte uppfattade som helt och hållet vita och som faktiskt ju kallades asiater. Och det var ju såklart då samer och finsktalande. Och det var egentligen det som hela det svenska rasforskningsprojektet, om man får kalla det så, kom att handla om. Under 20 års tid så var det här uppe i Norrland som pengarna slösades bort, om vi säger så. På att mäta kropparna på norrlänningarna helt enkelt, om vi säger så. För det handlade om att, alltså föreställningen var att här uppe i Norrland hade rasblandningen, så pratar man ju på den tiden, gått så långt på grund av, såklart, blandäktenskap som hade pågått, ja, åtminstone sedan 1600-1700-talet gissar jag, att den situation som hade uppstått här uppe i Norrland var, ja, det var liksom, om det skulle hända i södra Sverige så skulle det liksom bli en katastrof ungefär, så man ville veta både hur det här hade, hur hade blivit så här, men också försöka hindra det så att säga. Och det var de här asiatiska, ja, liksom dragen som var egentligen det man ville bekämpa. Det var inte, om vi säger så, några, vad ska vi ta, afrikanska drag eller arabiska drag eller indiska drag. Det var ju inga, de fanns ju inte i Sverige då. Det här är ju ganska bortglömt idag, att det liksom var det här det handlade om. Idag, som sagt, är ju rasismen helt annorlunda i Sverige. Idag tror jag inte många minns det här ens. De som minns det är ju samer och finsktalande själva i så fall. Ja. Så det finns en koppling här så att säga till ämnet. Även om det här är, ja, det är ju speciellt, eller hur? Det är lite konstigt kan vi tycka idag att man höll på med det här på 20, 30, 40-talen. Att det här med att märka ut vissa personer då, som att de hade asiatiska drag. Okej, det här med stereotyper då, som blir liksom del två nu. Och de flyter ju ihop de här avsnitten såklart. Det här är en sån här simpel pedagogisk poäng som jag gärna öppnar upp med när jag pratar om rasstereotyper, som jag egentligen kallar det då, eller stereotyper. Alltså bildframställningar av olika minoriteter. Och det är det faktum att de här karikatyrerna eller stereotyperna av olika minoriteter behöver inte bara vara asiater. De har ett ganska sent datum faktiskt. I, om vi säger, det är inte riktigt konst det här då, men låt oss kalla det där, Europas konsthistoria eller bildhistoria, kanske bättre bildhistoria. Långt in på, ja, inte bara 1700-talet faktiskt, utan ända in på 1810-talet så var det så att, ja, det finns ju konstkunniga här, det vet jag, men
i stort sett var det så att, om vi börjar med det, om vi börjar med europeerna själva, om ni tittar på oljemålningar och teckningar från ungefär fram till romantiken, alltså 1810-20-talen, fram till Napoleonkrigen helt enkelt, så är det väldigt svårt att se om det är en svensk eller en italienare eller en ryss eller en britt, eller hur? De ser väldigt lika ut. Det finns liksom någon standardiserat europeiskt utseende som går igen. På samma sätt, så blir det inte senare sen under bildhistorien. Det är ju senare sen, framförallt under början på 1900-talet, som svenska konstnärerna försöker just måla den här svenska rasen då, som man tänkte sig. Det som sker med hur man porträtterar andra minoriteter då, det är att även de porträtteras. Dels fanns det liksom någon slags genre, eller något slags sätt som liksom gick igen, som också gör att de kan se ganska europeiska ut. Det ser man exempelvis när det finns ju oljemålningar på frigivna svarta slavar exempelvis i Sydamerika. Ända sedan 1700-talet finns det sådana oljemålningar. De kunde ju bli ganska rika än det. De fick ju samma medborgerliga rättigheter som vita sydamerikaner, så att säga, i de spanska kolonierna. Och det finns liksom något slags europeiskt över dem, det gör det. Men det som är det viktiga här, det är att de inte målas som stereotyper. De målas, tror jag, ungefär som de europeiska konstnärerna uppfattade dem som i verkliga livet, så att säga. Så naturalistiskt som möjligt. Men när vi sen då närmar oss den tiden som jag då egentligen har pratat om mest, alltså låt säga från 1850-talet och framåt, och när det börjar bli värre och värre, ju, för det blir ju värre och värre in på 1900-talet, det är då det blir stereotyper. Då går det väldigt fort också. Det går ju så, det sker ju såklart simultant med att de här kolonialimperierna växer fram, helt enkelt. Det är liksom det handlar om, att när europeerna ligger under sig planeten, så då blir de här människorna som bor i de här kolonierna, de blir liksom bara, de blir karaktärer, figurer helt enkelt, på något sätt. Ja, Werner Rödlund då. Det som är speciellt med honom, det är ju att han har i sin storhetstid, när det egentligen är som värst. Alltså, det går inte att gradera sånt egentligen, men när det är väldigt extremt helt enkelt, inte bara i USA utan också i hela västvärlden, hela världen egentligen. För det är ju under mellankrigstiden som Europas kolonialimperier, det är guldåldern, om vi säger, när det gäller territoriella yta då, för att liksom översätta det på något sätt. För då har ju europeerna exempelvis delat upp osmanska imperiet mellan sig. Exempelvis då. Så under hans tid då, när han liksom har sin stora värld, sin osannolika karriär, får man nästan säga, så råder exempelvis ett förbud emot att visa intimrelationer mellan olika raser, som det hette då, på filmduken. Det råder också väldigt strikta castingmetoder, kanske man kan kalla det, som gör att man gärna just premierar exempelvis en vit svensk kille då, som Werner Rödlund ju var, så han får spela asiat. Det är också under den här tiden som vi har en mängd såna här, de kallas ju då olika face-roller, alltså brown face, yellow face, red face, black face. Det är ju den teknikens storhetstid. Men det vi glömmer, det är att, och det är ju liksom det här att det är så svårt att få ihop att det bara blir värre och värre under 1900-talet, eller hur? Det är lite otäckt det, men det blir ju faktiskt det. Innan det, under filmens barndom, när det bara var stumfilm ju också, låt säga för exakt 100 år sedan, innan Werner Rödlund, då var han ju bara ett barn liksom. Han hade väl knappt utvandrat, då var det faktiskt lite annorlunda. Då fanns det liksom en öppning för minoriteter även i Hollywood. Och det här är ett sånt exempel. Det är en, tror jag, i stort sett totalt bortglömd asiatisk skådespelare med japanska rötter då, Sesu Hayakawa, som gör ett antal filmer under seklets början, förra seklets början. Och där finns det också såna här, åtminstone antydningar till relationer med, inte bara asiatiska kvinnor utan också med vita kvinnor då. Och han var någon slags ikon, som jag har förstått det, under ett kort, kanske inte var så jättelänge, men han var någon slags
folk tyckte han var stilig helt enkelt. Och det är innan allt det här liksom blir extremt, om vi säger så. Det, visst är det konstigt? Det är ju egentligen bara 20-30 år emellan, tror jag det blir ungefär. Jag nämnde förut det här med gudafaran och allting då. Werner Röden spelar ju i huvudsak Charlie Chan. Och det är ju en märklig figur då som, ja, man kan säga att möjligt om honom. Och det är omtvistat också hur man ska se på honom idag. Men han är ju definitivt inte maskulin, om vi säger så. Så det är liksom den biten som många, särskilt asiatiska, Asian American som är män då i USA har kritiserat så. Och gjorde det redan då. Men han spelade faktiskt också en annan figur som vissa känner till Charlie Chan, andra känner till Fu Manchu. Några få känner till båda två. Det var två standardkaraktärer. Det var lite som James Bond. Det kanske är en konstig jämförelse, men det var som någon slags franchise som pågick. Där olika skådespelare spelade Fu Manchu respektive Charlie Chan. Charlie Chan, det var ju Fox. För man minns jag inte vilket. Är det Colombia kanske? Kanske. Och det här var liksom... Ja, som James Bond kanske. Alltså säkra kassasuccéer helt enkelt. Och båda de här figurerna var ju då asiatiska män. Men på ytan kan de tyckas helt annorlunda. För att Fu Manchu, han är ju då... Det blir lite konstigt för det är ju samma män. Alltså det är ju... Det är ju Werner Röden ni ser ju. Ni ser att det är han också. Men Fu Manchu ska då vara just den här gudafaran-typen. Han ska vara en sex överintelligent demon som bara vill förstöra västvärlden inifrån. Han är fixerad vid att tillfångata vita människor, både män och kvinnor, och göra dem illa, tortera. Alltså, det är väldigt mycket såna orientaliska fantasier helt enkelt som finns med i de här filmerna. Charlie Chan, han håller inte på så. Han hjälper ju faktiskt majoritetssamhället att lösa brott och mysterier. Men han har ju också de här liksom orientaliska fantasierna i sin karaktär. Han pratar ju i såna här, kallas ibland fortune cookie-stil då, har det kommit att kallas. Det fanns inte fortune cookies på den tiden, men det är ju, ni förstår. Han citerar Confucius och Buddha och så vidare. De kan tyckas vara liksom helt olika typer, men för mig är de spegelbilder av varandra i mångt och mycket. Det är det som liksom är poängen. Och det blir lite lustigt då att han kommer att spela båda två. Och nu blir det liksom en bildkavalkad kan vi säga. Då, bara för att liksom påminna om att... för det här är ju Sverige då. Att när det gäller bildframställningar av asiater i Sverige. Och det vet jag ju att många känner till som befinner sig här just nu. Så är det ju... De är ju liksom väldigt normaliserade. Men... idag, eller sen kanske några år tillbaka, så är de ju samtidigt också under förhandling genom att det pågår någon slags, den kanske inte har nått liksom riks, ja, det är inte på någon liksom nationell agenda precis, kanske på kultursidorna, men det finns ändå någon slags liksom lågskalig diskussion kring att det här kanske är lite konstigt att de här sakerna finns omkring oss än idag. Och varför det har blivit så här just i Sverige, det är ju också liksom, det har jag ju själv då försökt att skriva om i olika sammanhang, men det är inte så lätt att bena ut. Liksom. En del av de här, det är ju karikatyrer i mångt och mycket, de har ju någon slags direkt koppling till USA kring förra sekelskiftet, gissar jag. Och sen har det liksom har de frysts, alltså det är som att tiden har frysts på något sätt. De har kommit att leva ett eget liv här i Sverige. På något märkligt sätt blir de en del av svensk populärkultur och samtidskultur. Och nu är de liksom bara här omkring oss. Och vi ser dem, men vi tänker inte på dem, tror jag, alltid som stereotyper. De finns bara där och de kan dyka upp i alltså, ja, barnböcker, i tecknad film, i långfilmer, i tv-serier. Som Logos, ja, men, i reklam, det kan ju vara i... Alla möjliga sammanhang som på något sätt är kopplade till det visuella. Så det är liksom bara en påminnelse om det. Och det är vissa element som går igen då. Liksom. Det är ju så uppenbart så jag behöver knappt säga det. Men det är ju såklart färgen gul. Det är vissa, ja, vissa specifika tekniker att måla eller porträttera asiater på då. Som uppenbarligen går igen då.
Det här är några citat och jag vet ju att några av er känner till dem mycket väl, men det här är ju också för att, ja, för att det är lätt att fastna i själva bilden så att säga, och bara liksom, det går att, om man är intresserad av bild och konst så går det ju liksom att med ja, teoretiskt bagage i ryggen analysera de här bilderna på olika sätt, och det har jag ju bland annat hört på mig, men det kan också vara en poäng och att just lyssna på hur människor med asiatiskt påbrå själva upplever det här. Och det var ju någonting som Patrik Lundberg då, som ju liksom jag adopterade från Korea, idag han är på Aftonbladet. Han var väl, det var väl kanske den första liksom mediala texten som någonstans ändå nådde, ja, väldigt många i alla fall. Och det ledde ju till den här diskussionen då om den här loggan som det här finska godisföretaget Faser hade på den tiden då. Kina Puffar heter det i folkmun, men det heter ju egentligen bara Kina, den här produkten. Och det är ju ett citat ifrån den där. Och den kan vi strunta. Här är några andra sådana citat som jag samlat på mig genom morgonen. Det är från olika artiklar som ja, skribenter och andra har skrivit då. Och det är ju, återigen, det är korta citat, men de talar för sig själva på något sätt. Det är ju någonting helt enkelt som gör att det är i alla fall vad jag tror, att om vi bombarderas med de här visuella stereotyperna så ja, färgar det av sig på när vi möter asiater i verkliga livet, alltså fysiska asiater i Sverige idag. Oavsett om de har kommit igår, alltså om de är nyanlända eller nyinvandrade så att säga, eller om de har födda uppvuxna här eller har adopterats hit och så vidare. Och de säger ju egentligen samma sak, de här citaten. Ja, det här är liksom det sista nu då. Och det här är ett ämne som när jag första gången då som jag var på Västerbottensteatern i Skellefteå så var det ju det här som var huvudämnet, om vi säger. Och här vill jag inte göra en teoretisk utveckling. Det finns inte tid till det heller, men det finns poänger här helt enkelt som jag ska försöka sammanfatta nu, för att nu har vi ju, om vi liksom rekapitulerar som det heter, rört oss från historien och förhoppningsvis då, även om ja, det var ju väldigt komprimerat såklart och förenklat dessutom också, så har ni ju förstått att det finns liksom en röd tråd från, låt säga, andra hälften av 1800-talet och fram in i vår tid, och inte minst till dagens Sverige när det gäller ett visst synsätt och ett visst sätt att behandla asiater på då, som går att förklara just med samtidshistorien eller ja, den moderna historien. Och det finns kopplingar till USA, det finns kopplingar till vad som hände i den här delen av Asien då. Ja, in i modern tid också. Det här är då någonting som mera är liksom allmänt, det rör inte bara asiater helt enkelt, utan det är ett fenomen som Verner Rörlund helt enkelt skriver in sig i, utan att, jag tror inte han själv förstod liksom, han gjorde ju det för att alla andra gjorde det såklart, och för att han fick ju också en enormt gage, man blev ju oerhört förmögen vad jag förstår på den här, alltså spelar Charlie Chan. Men det handlar helt enkelt om att klä ut sig till en annan ras, nu kommer jag använda det här ordet av ras, att som vit iscensätta en minoritet helt enkelt. Och det har en lång tradition då. Det är det som liksom är poängen här. Det har en tradition som, åtminstone om man tittar på vad som är dokumenterat, så är det någonting som går igen helt enkelt. Åtminstone sedan 1500-1600-talet. Det vill säga, det handlar om, tror jag, ett sätt för europeerna att bearbeta ständigt nya möten med ständigt nya folkslag i de här kolonierna då som man erövrar. Och det blir i början på 1900-talet, för det är liksom så många århundraden vi rör oss med här nu då, så blir det också allt mer någonting som också kopplas till något progressivt, om vi kan uttrycka det så. Det här är ju, några av de här figurerna är ju välkända då, och det är ungefär ja, början på 1900-talet. Ett uttryck för det här fenomenet, det är ju
Go Native. Det har ni säkert hört talas om. Men jag väljer att kalla det här rasperformativitet. Och det gör jag utifrån en förståelse av ras som är väldigt inspirerad av hur man tänker kring kön. Och just det här med att iscensätta ett annat kön. Inte minst då när män iscensätter kvinnor. Det är där jag ser att det finns en parallell helt enkelt. Jag ska försöka förklara vad jag menar. Det är också så att det handlar om ett, som det kallas då, ett kontinuum. Det vill säga det finns en heteronitet i det här fenomenet. Där en del, alltså i vissa fall så handlar det om att historiskt åtminstone så var det så att när det här skedde så var det inte alltid så att det skedde med vilja, om man säger så. De här människorna gör det med vilja. Men det var ju faktiskt så exempelvis att det kunde hända att europeer blev så att säga tillfångatagna av, låt oss säga, ja, ursprungsfolk i USA eller turkar, araber, olika afrikanska nationer och så vidare. Det hände ju. Det var krig liksom som pågick. Men sen hände det också att de här människorna kom tillbaka till Europa, eller till, som man ju sa då, till civilisationen, och kunde berätta om det här som hade hänt. Och det hände också att europeer som då inte var tillfångatagna stötte på de här personerna. Alltså de kunde se att det fanns, låt oss säga, vita soldater klädda som araber i en arabisk armé, om vi säger så. För att liksom, ja, hittade bara på ett exempel i huvudet nu. Ja, det är fenomenet. Och det är liksom själva ursprunget till det här. Men med åren så blir det ju inte med tvång, utan det blir liksom frivilligt. Det är det som är poängen. Men det har en historia. Det har ju absolut en liksom en autentisk historia, om man får säga så. I riktiga, i det här fallet, riktiga europeers erfarenheter av att ha varit med om det här. Men sen blir det liksom något annat. Och under 1900-talet så blir det också en fråga om att inte bara iscensätta en annan ras, utan också att till och med försöka bli en annan ras. Jag tror att det, liksom, det är det som är själva den här poängen med att kalla det ett kontinuum. Och det är därför jag har kastat in ännu sånt där akademiskt begrepp här, eller ord. Transracialitet. Och här ser ni det adjektivformen då. Det vill säga, det som en gång i tiden liksom handlade om att man under tvång var med om det här, har in i vår tid blivit någonting annat. Men det har en lång historia, helt enkelt. Och nu är det inte 68, det vet jag också, det är 57, men det förebådar ju 68-rörelsen med liksom. 68, det är ju för mig inte bara vänstern, utan det är också, det är populärkulturens genombrott. Det är liksom senmodernitet, men det är allt vi har idag liksom, föds ju då. Och det här är ju en, ja, som det heter då, en ikonisk roman som sagt är förebådar 68, men det är ju inte 68. Han var ju medelålders när 68 ägde rum, så att säga, men han levde ju som, ja, ni vet, det är ju bitgenerationen då, slutet på 50-talet. Och det här är en mening som finns i den här romanen som jag tycker verkligen fångar det här. Alltså att det här som liksom från början var något annat har helt enkelt drivit ett begär efter att inte bara få vara tillsammans med minoriteter, utan till och med få bli. Alltså få tillhöra den här minoriteten. Och det är för mig också. Och nu låter det jättekonstigt kanske, men det är för mig också i mångt och mycket det som driver den moderna antirasismen. Även om det inte är medvetet, för att jag är ju liksom själv antirasist. Poängen är helt enkelt att det finns någonting underliggande i det här. Alltså att varför antirasismen ens uppstår med 68, det borde jag också ha sagt såklart. Att den finns inte före 68 för mig. Det är liksom 68 som är den moderna antirasismens födelse. Det är alltså födelseåret, med andra ord. Alltså symboliskt då. Det var ingen som tänkte att man ens, alltså innan 68 så tyckte ju alla helt enkelt att det var helt okej att Europa styrde världen, om vi säger så. Det var inget konstigt. Och
det här är ju återigen då jag tycker om och att ni får vila blicken på bara bilder ibland och inte bara en massa text och inte bara en massa prat heller. Men det här är ju liksom för att illustrera hur det faktiskt har gått igen som en röd tråd i Europas och västvärldens historia. Att helt enkelt iscensätta, klä ut sig till, är väl liksom det vanliga termen, klä ut sig till den andra helt enkelt. Linné gjorde det ju, som ni vet, det är ju kanske det mest berömda porträttet på Carl von Linné. Och det är ju en märklig historia bakom den här tavlan då, som han lät göra i Holland ju. Men det är ju efter hans så kallade Lapplandsresa. Alltså det var ju när han då hade 13 månader tror jag, var han, så genomkorsade han faktiskt hela Norrland ju. Och det gjorde han ju med hjälp av, för det hade inte gått annars, det var ju inlandet var ju väglöst då, som ni vet ni ju ni såklart. Så det var ju med hjälp av samer, alltså han interagerade ju med samer hela tiden så att säga. Den här dagboken börjar ju med att han stötte på en grupp samer redan någonstans vid Gävletrakten tror jag. Och sen är det liksom det där temat hela tiden. Sen är han såklart också där för att dokumentera djur och växter. Det är ju liksom, det är det primära målet, men det är ju liksom det här med samer också. Och så det är ingen slump helt enkelt att han låter porträttera sig iklädd. Helt och hållet, ja. En samisk dräkt. Det här är ju för övrigt en engelsman då, om ni inte förstår det. Som då lät sig porträtteras på det sättet. Ja, det är ju liksom, de talar för sig själva. Ni förstår, det är ju ett sätt att associera, att få er att liksom koppla ihop saker och ting utan att jag behöver skriva er på näsan alltid. Att vilja bli med den andra, att vilja leva med den andra. Det finns ju gott om svenska exempel också. Sten Bergman, han blev ju adopterad av en, som det hette på den tiden då, en stam det var fortfarande holländsk koloni tror jag då. Den del av Papua New Guinea som holländarna släppte först på 60-talet. Och den här mannen, det är ju ja, en märklig historia också i och för sig, men han blev ju på något sätt upptagen i en mongolisk, ja det hette ju så som sagt, stam eller klan. Så vi har ju såna här figurer även i Sverige helt enkelt då. Och nu är det kanske kontroversiellt att prata om, men jag menar att Lasse Berg är ett bra exempel också på det här. Hans sätt att liksom beskriva hur han kommer hem när han besöker. Han har ju återvänt många gånger till den här, jag har glömt namnet på den nu. Den halvöken i Etiopien väl. Där man har hittat Lucy, eller hur? Ja, där är det som man ofta åker till, just det. Så det är liksom samma längtan så att säga. Sen finns det ju också en erotisk version av det här såklart, och det rör ju egentligen både män och kvinnor, men det är väl kanske mest, ja, mest känt om vi säger så då, när det är kvinnor. Och det är också bara för liksom att ni ska associera till det här nu då. Liksom, ni förstår vad jag menar utan att jag säger det, när man bara tittar på det här. Och det är också berättelser om att antingen att ha levt med den andra eller att fortfarande leva med den andra. Och de berättelserna är ju inte riktade till de här minoritetsgrupperna som det handlar om. Utan de är riktade till vi väst, såklart. Det är en hel genre, vågar jag påstå. Som också har sin, i och för sig, sin tragiska liksom, förhistoria under kolonialtiden. När det faktiskt hände att europeiska flickor och kvinnor, det hände. Blev tillfångatagna av olika, ja, folkslag som det hette då, i kolonierna, och ja, de blev ju då, ja, ni fattar, sexuellt utnyttjade och så att det har ju också en historia som sagt, men det blir ju något annat, för det här är ju helt frivilligt, om vi säger så. Konvertitspåret är också liksom en del av det här då, även om det är såklart, det är ju annorlunda också, det förstår jag med, och det finns etiska problem att liksom jämställa alla de här exemplen nu, såklart. Jag säger inte att det är något fel att konvertera på något sätt. Det är inte heller fel att ägna sig åt subkulturer eller ungdomskulturer. Om man nu gör det. Utan det är liksom. Det är bara. Det är ett spår som jag försöker följa helt enkelt. Och som har långa rötter bakåt. Det är det som är poängen. Och det här spåret, den här tematiken finns mitt ibland oss än idag så att säga. Det är det som är poängen. Det egentligen är själva slutklämmen kanske att det.
den koloniala historien spökar mitt ibland oss, som det låter så dramatiskt att säga så, men ungefär så. Utan att vi förstår det, återigen. Och det, när jag säger utan att förstå det, då är det inte för att friskriva oss från ansvar, utan det, då är det just för att jag tror att de flesta inte tänker på det här när de gör det, så att säga. Och det här är också, ja, ännu mera då, liksom, kanske kontroversiellt, men det har ju också varit en antirasistisk strategi, och inte minst bland journalister, och det här är ju det senaste exemplet såklart, och det är ju absolut inget fel att göra så, alltså i sig. Ni vet att han, det är en italiensk man i kanske runt 40-årsåldern som han klädde ut till en kurdisk man då, ja. Och ja, han och följde med de här flyktinggrupperna då, Medelhavsområdet. Men andra har gjort det också genom historien, och det är framförallt då kopplat till 68-rörelsen. I Sverige har vi ju till och med ett ord för det, ju, att wallraffa. Det är, han är ju minst lika känd i Sverige som i Tyskland. Han har ju både, han är, ja, iscensatt sig. Det låter så nedsättande att säga klätt ut sig till, men iscensatt sig som både turk och somalier, och ytterligare en tror jag, minoritet faktiskt också, som jag fick höra av en tysk efteråt. Så han har liksom, han har ju gjort det liksom, inte bara för att stå på scen såklart, utan för att interagera med fysiska människor i verkligheten. När han var turk, så var han med dig, är det inte ett halvår till och med? Så ja. Men sen är det ju de här sceniska då, iscensättningarna som också talar med de här. Alltså det är också poängen liksom, att jag försöker att förstå att när vi går på teatern eller när vi går på bion eller sätter på videon hemma eller tittar på skärmen numera, så tänker vi liksom att det är fantasier vi ser, och att det är, men det vi ser där, ja, nu är ju det här kanske ett ålderdomliga exempel, men ändå, det talar ju helt enkelt till det som också pågår i verkligheten, om vi säger så. Det är det som är poängen. Det är ju ett grepp helt enkelt i framförallt populärkulturen som vi är så bekanta med, att jag behöver ju inte ens kommentera vad de ska föreställa, om vi säger så, eller vad det är för slags populärkulturella referenser. Och för svensk del så är det ju gott om dem också. Återigen, alla känner igen, eller många i alla fall känner igen det här, som av alla som har växt upp i Sverige, om vi säger så, kanske med en viss ålder också. Så ja, det är liksom en lång och en stor historia bakom det här, som kan tyckas så vardagligt, kanske till och med löjligt, kanske till och med så löjligt att det inte ens är värt att liksom orda om det i en föreläsning, för att det är så oviktigt, kanske man kan tycka. Vad har det med ras att göra? Vad har det med kolonialism att göra? Vad har det med rasism att göra? Och så vidare, kanske man tänker. Jag gissar att en del tänker så. Och det är ju, det är också Sverige av idag då. Och det är ju asiater som är kanske det vanligaste. Det finns också, såklart så förekommer andra också i de här sammanhangen, andra minoriteter. Men det är ju huvudsakligen asiater som då på något sätt är den gruppen som det går att iscensätta allra mest idag. Om man nu skulle kvantifiera det här fenomenet att iscensätta den andra, eller rasperformativa praktiker då, för att kalla det. Eller för att prata akademiska. Och det är, ja, en del av de här exemplen kanske ni känner igen, andra känner ni inte igen. Men det är ju helhetsintrycket då som jag vill liksom få till. Och det är allt ifrån alltså, privata tillställningar. Det här är väl någon som tog det fotot. Jag tänker att det är inte på scenen, det är bara några som har en fest, verkar det vara. Här är, kan vara intressant att nämna, det är ICA-reklam. Det var sån här som alltså, följer med, ni vet, direktreklam kan vi kalla det då, som till Uppsala hushållen för 7 år sedan är det nu. Och då hade de, och det är inte ovanligt att ICA har det, asiatisk matvecka.
Och då var det illustrerat då med det här. Och det här är ju bara mera aktuella exempel, men det här är från en föreställning som går just nu. Vad heter det? Teatern. Ja, jo, det heter pjäsen. Göta Lejon, just det. Förklädet heter själva pjäsen. Ja, eller, och det här är också ett, eftersom det var uppe i diskussion då förra veckan, eller egentligen den här veckan också. Det är Ostasiatiska museet då som ja, så jag tror att tiden har runnit iväg.